Ska vi fortsätta? Omkrets och area av en cirkel vi ska gå igenom, eller jag går igenom den här gången. Vad som är viktigt med cirkel är att vi har en medelpunkt där, mittpunkt heter den, inte medelpunkt, mittpunkt där i mitten. Och från mitten till sidan där då, då är det radio vi pratar om. Och från sidan till över till andra sidan som går igenom diameter, genom mittpunkten, då kallar vi diameter. Okej, radie och diameter, här är deras förhållande. Alltså två radier är en diameter. Den här är en radie. Det här är också en radie. Så det är två radier är en diameter. Och omkrets, alltså från den punkten runt om, är pi multiplicerat med diameter, eller två stycken radien multiplicerat med pi. Arean är radien multiplicerat med radien multiplicerat med pi. Talet pi, ni har lärt er, att det är ungefär 3, säger den. Vill man räkna med 2 decimaler är 3,14. Men pi är ett tal med oändligt många decimaler. Ni har hört talas om det också. Den heter irrationell tal. Man vill lägga till också vilken grupp hör den till. Men om man tittar på omkretsen här. Omkretsen är lika med pi dividerat med d. Jag multiplicerar med d. Om jag vill ha pi kvar så dividerar jag både led med d. Så har jag egentligen pi är lika med omkretsen dividerat med d. Omkretsen av en cirkel dividerat med diametern ger alltid talet pi. Det har man konstaterat. Vill ni läsa mer om historien av pi, talet pi historiska fakta, så finns det 198 i er bok. Okej, ska vi titta på exempel här. Säger det beräkna cirkeln som krets och area. Så omkretsen är hela tiden antingen pi multiplicerat med diameter eller två stycken radien multiplicerat med pi. Vi har diameter, så har vi pi multiplicerat med 3,8. Och det är ungefär 24 då, har vi konstaterat. Nej, 4 gånger 3, ungefär 12. Så cirka 12. Och det är centimeter, så pratar vi om centimeter. Därför pi är ungefär 3. Om det är utan miniräknare, så överslagsräkning använder man 3. Men det här är nästan 4, så det här är mer än 3 egentligen, så ungefär 3. Säger de att ni ska svara exakt, ni måste skriva 3,8 pi centimeter. Okej. Okay. Arean däremot nu är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Och radien är, 2 radien är dess diameter. Det vill säga radien är halva diameter. Så har vi 3,8 dividerat med 2. Då har vi 1,9. Så har vi 1,9 upphöjt till 2 pi kvadratcentimeter. Exakt nu då är det 1,9 i kvadrat. Så har vi 3,61 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 3,61 multiplicerat med shift. 11,3 eller ungefär 11 kvadratcentimeter. Så som jag brukar göra, så går jag igenom alla uppgifterna i boken. Ha det bra.